Efter att fyra perioder fick spelas i Skandinavium här ikväll så blir det dessvärre hemmalaget som vinner. Hur skulle du vilja sammanfatta kvällens match? Först och främst kul att spela. Kul med slutspel. Starkt av oss att göra en bra tredje period och ta det till övertid. Sen vet jag inte. Jag kan lite för lite om det ska vara mål eller inte, men det ser ut som att de sparkar in det. Så det var jävligt surt i alla fall. Vad kommer ni att ta med er härifrån till söndagens match? Nej, men just vi kom inte riktigt upp första 40 minuterna, tror jag. Vi spelade inte så bra. Verkligen vara med från start. Vi visar ju som sagt för i tredje att vi är här för att försöka vinna en match. Liksom. Och om vi kan visa det redan från första perioden så tror jag vi kan ha ett bra läge och vinna nästa match. Du står för ett av målen här ikväll. Ta oss igenom situationen. Jag kommer inte exakt ihåg hur vi kommer in i anfallszon, men bra vändning tror jag, och sen hittar Kjell ut på mig och så får jag en riktigt bra träff, så viktigt mål. Och som sagt, kvartsfinalserien är igång och nästa match spelas som sagt redan på söndag. Hur viktigt kommer stödet från fansen vara när ni kliver ut i Vida Arena för match 2? Nej, men såklart jätteviktigt. Jag tycker de hade mycket publik idag och manade på, och vi hade en grym bortaklack som verkligen hördes, tycker jag. Så verkligen får det hemma stödet, det är jäkligt mycket, och det tror jag vi alla känner i laget, och det är en jäkla extra push. Så jag hoppas verkligen att alla pallar sig hit till Vida Arena. Tack så mycket, Olle, för att du stannade till. Ja, tack.